Hej på er och välkomna till min kanal. I den här videon så har jag tänkt att göra, alltså kombinerar två olika koncept då. Så en get ready with me, samtidigt som jag svarar på lite frågor, så en liten Q&A. Jag gjorde en sån här fråga ute på min Instagram, där ni fick ställa frågor som jag ska svara på under videons gång. Så nu har jag i alla fall duschat, jag har torkat mitt hår, jag har smort in mig med mina hudvårdsprodukter. Så nu ska jag sätta igång och sminka mig samtidigt som jag svarar på era frågor. Vi börjar i alla fall med min nya favoritfoundation från NARS. Det här är i färgen Valencia. Jag kommer förresten visa upp alla produkter jag använder och säga vilka färger det är, så ni kan vara lugna. Så den här kommer jag använda nu som min bas. Och sen tänker jag att vi tar fram första frågan medan jag applicerar den. Och den första frågan, det var några stycken som, det är lite samma lika frågor på mycket, men vad jobbar du med? Eller jobbar du, och i så fall med vad? Och nu ska vi se, jag måste ha min spegel här. Oh, vad skiter det var, skitsamma. Så här är det. Jag kan inte riktigt säga än, därför att jag har ett jobb på gång, men jag har inte skrivit på någonting än. Alltså ett avtal än, och då vill inte jag säga vad det är utifall att det inte ens, om man bara blir av liksom. Men det, jag kommer att låta er veta så fort det är klart, om det blir det här jobbet då. Och annars så, jag jobbar ju lite grann med min Instagram också, så då är det perfekt om jag får det här jobbet nu då, för då kan jag kombinera lite och liksom få en hel lön, så att säga. Jag har i alla fall en sån här svamp från Kaja. Den är skitbra. Öronen. Det fulaste jag vet. Det fulaste jag vet. Nej, men jag tycker inte det är snyggt om man har så, alltså, kritvita öron och sån här ansiktet tanned. Nu ska vi se. Varför flyttade du till Stockholm? Ni som inte har kollat på mina tidigare videos här kanske inte vet då att jag kommer ursprungligen från Borlänge, som ligger då i Dalarna. Nu använder jag förresten en color corrector från Bobbi Brown. Jag har väldigt tunn hud under mina ögon och då får jag alltså jag får lätt mörka ringar liksom, och speciellt om jag har sovit dåligt, så att de vill vi neutralisera. Nej, men jag och min kille då flyttade från Borlänge för att vi ville testa något annat. Vi vill inte bo kvar i Borlänge, i alla fall inte just nu. Och det känns som att det finns lite mer möjligheter och lite mer att göra och så i en större stad. Så därför valde vi att flytta hit, och jag hade fått ett för 2 år sedan då fick jag ett heltidsjobb på en skönhetsklinik här i Stockholm. Så då jobbade jag i receptionen samtidigt som jag skötte deras sociala medier, samtidigt som jag assisterade läkaren då på den kliniken i behandlingsrummet. Där är jag inte kvar, tack god gud. Nej, men så därför. Och sen får vi se då om vi väljer att flytta tillbaka till Dalarna någon gång. Nu kommer jag gå in, och gud, den här är så sliten. Men en concealer från Tarte, jag har den i mini nu, jag vet inte varför. Jag tror att min färg i den stora var slut, så därför köpte jag den i mini, och det är i färgen light medium, vilket är lite för ljust för mig just nu. Men jag har liksom haft den under hela vinterhalvåret, och då var den ju perfekt i färg. Men jag tycker att den är lite ljus, som ni kanske ser. Men då har jag ett litet knep. Okay. Så, då är den lite ljus då. Jag har en svin mörk från NARS. Det här är deras Radiant Creamy Concealer i färgen Caramel. Så nu när min concealer andra är lite ljus, så bara duttar jag pytte. Och så den här är verkligen jättemörk. Jag vet inte vad som händer där. Ja, men så. För nu när jag blandar, så kommer det bli en perfekt shade. Men jag ska låta det här sitta lite grann. Och sen så kommer jag, ja, jag hittade inte den produkten jag tänkte ha, men jag tänkte ha en bronzerkräm från Anastasia. Men jag tar den här från Kaja. Det är deras BB-stick, och jag har den i färgen 50W. Och sen tar jag min fel. Den. Och så kör vi på lite.
lättare för dig. Nästa fråga. Dina bästa söka jobbtips. Man bara, så har jag inte ens ett jobb själv än. Men alltså det bästa söka jobbtipset är ju bara att man bara söka. Alltså sök, bara skicka in. Om du inte är bra på att skriva CV, ta hjälp av någon. Min kille är ju jätteduktig på CV och sånt, just för att han jobbar mycket med just alltså rekrytering och sånt där. Också bland annat i hans jobb. Så han är jätteduktig. Så det är också ett tips, att ta hjälp av någon. Och liksom våga söka det där jobbet som du vill ha. Även om du kanske inte har rätt utbildning, men du kanske har rätt erfarenhet, eller så söker de liksom den. Ja, men alltså du kanske får komma på en intervju och sen så älskar de din personlighet och du har andra kvaliteter eller så, som gör att du kan kvalificera in och få en anställning ändå. Så var inte rädd för att söka det här jobbet som du egentligen kanske inte har utbildning för. Varför ställde inte jag fram alla produkter jag skulle ha på en gång innan jag gjorde videon? Dumma unge. Nu kommer jag gå in med en liquid blush från Rare Beauty. Det här är färgen Encourage. Den här tycker jag är så jäkla fin, alltså jag har precis börjat testa den, men jag bara dutt. Och jag brukar lägga min blush lite högre upp och lite längre in under ögonen nu för tiden, för det är tydligen så man ska göra in i TikTok. Och så går jag in med samma svamp och bara blend. Okej, nu ska jag blanda ut min concealer lite snabbt här. Okej, dags att blända in concealern. Jag brukar inte vilja låta min concealer sitta under ögonen för länge, alltså innan jag går in med ett setting powder, för att det creasar så lätt. Så, och sen tar jag såklart en ny sponge, också en från Kaja. Bara pressar under här. Och nu använder jag mig av två stycken puder från Laura Mercier. Det är ett som är, alltså både translucent, men ett är i färgen honey och ett är bara translucent. För jag tycker att tar jag bara det vanliga translucent så blir det lite för vitt under mina ögon, så jag brukar blanda lite grann. Men den sminkning jag gör nu kanske blir typ så här, jag ska möta upp en kompis och käka lunch eller något, fan vet jag. För så här mycket brukar jag inte sminka mig, bara på, alltså när jag inte har något planerat. Som ni säkert förstår. Nu ska vi se, gud. Det är mycket frågor av... Det är mycket samma frågor. Så att jag ska bara hitta på en som var... För jag printade när ni gjorde den här. När jag gjorde frågestunden. Tips på att få hus att hålla länge och se bra ut. Det bästa tipset jag har, det är att alltid, alltså skrubba din kropp innan. Alltså typ kvällen innan egentligen. Och att... återfukta dig. För att är du torr någonstans så kommer liksom busen att sätta sig på de ställena. Och det blir inte bra. Och då är det speciellt typ, om man tänker knäveck, armbågar, handleder. Lite så. Så det är mina absolut bästa tips. Nu har jag bara, oj gud vad mörkt det blev. Satt basen lite grann med setting powder. Jag är kombinationshy, så att jag blir lite glansigare i T-zonen, alltså i pannan, näsan, lite på kinderna och på hakan. Så att jag brukar liksom sätta där om jag vill att det ska hålla under dagen. Då ska vi se, just jag bryn för i helvete. Min från Kaja är slut, så nu använder jag den här från Rapid som också börjar bli slut. Men det är bara en penna, och gud nej, den är verkligen jätteslut typ. Okej, nu fyller jag bara i. Jag har verkligen... Oj, men gud, vad gör jag? Jag har jättetunna bryn. Och det är faktiskt inte för att jag har nappat sönder dem någon gång i tiden, utan för att jag har liksom inte hår där. Så är det med det. Och det känns som att nu när man väl så här, ska visa upp hur man sminkar sig, det är då det blir som sämst. Det fattar man ju.
skulle bli. Såklart. Jag är inte klar med brynen än. Jag kommer att använda en brow wax, eller vad det heter, från Anastasia, deras brow freeze. Så där ser den ut. Gud vad det blänker, skitsamma. Den är liksom ett genomskinligt vax här i bara. Så har jag en liten sån här spole. Så jag doppar bara den och sen borstar jag bryna lite snett uppåt. För att få ett litet fluffigare bryn. Ser ut som att man har gjort brow lift när man använder det här. Jag tycker det är fint. Och nu kommer mina bryn vara helt alltså så glansiga direkt när jag lagt det här. Men det torkar ju sen. Gud vad jag känner att det här inte blir lika fint som det brukar bli. Jag känner liksom lite press. Sen brukar jag liksom platta till lite grann för att de ska stanna på plats. Sådär. Ser ni hur glansiga de här nu? Beautiful. Kan man förlåta otrohet? Gud, jag tycker verkligen att den här frågan är så svår. Min spontana tanke är ju såklart nej, för helvete, kasta. Men det fan, det är liksom det är lättare sagt än gjort att bara kasta. Jag själv har ju varit med om otrohet och har själv förlåtit otrohet. Så att det är liksom lättare sagt än gjort att bara ge slut eller kasta honom eller henne. Men jag tror också mycket beror på situation på ett sätt. Det beror på vad var för typ av situation, vad har hänt, går det liksom att ta sig vidare från det här, kan man förlåta och faktiskt gå vidare och inte ta upp det här igen. För känner man att så här, okej, fine, jag kan gå vidare från det här, jag kan släppa det, då måste man faktiskt också göra det. Och det gjorde inte jag sist när det hände och det liksom förstörde så himla mycket. Jag känner bara att hade Axel varit otrogen med mig, det är svårt att säga nu för mig, så här, ja, är det slut? Det beror på situation, men såklart att, ja, nej, okej, nej, jag tror typ att det är slut. Eller fan, ja, det beror på, jag vet inte. Nu ska jag i alla fall gå in med lite bronzer. Jag använder den här från Kaja i färgen Bombay. Och så har jag en stor fluffig borste från Flair, tror jag det är. Flair. Eftersom att jag inte satte setting powder ute på kinderna så mycket så sätter jag liksom min krämbronzer och det med det här pudret. Lite på näsan. Sen går vi såklart in med rouge och då använder jag två stycken ganska mycket. Då använder jag först den här från Kaja. Jag tror att det är deras nya kollektion. Den här heter Watermelon Sugar. Det är en matt rouge. Och då brukar jag gå in alltså lite längre in. Lite så att den kommer nästan under ögonen. Och jag älskar ju blush nu för tiden. Jag tycker det ser så jävla alltså fräscht. Fräscht och pikt ut, ni vet. Lite på näsan. Bara lite så. Och sen går jag in med den här från MAC. Från MAC i färgen Grand. Det är Glow Play Blush. Den är liksom lite krämigare i konsistensen och lite liksom skimmer. Inte glitter utan skimmer. Så att den ser bara väldigt fräsch ut. Och den lägger jag lite längre ut. Och går upp lite så. Ser man? Den här är inte lika rosa i tonen. Så att de med mest rosa toner brukar jag lägga lite längre in. Och de som inte är lika rosa. Gud vad är det? Jag vet inte hur jag förklarar. Gud. Makeup gurun har talat. Nej, men brukar jag lägga lite längre ut. Och pytta lite på nosen. Så. Och nu när jag har liksom satt min bas så här. Då kör jag med setting spray. Åh nej, helvete. Den har börjat ta slut. Nu har jag Kajas statue look. Men gud vad lite det är kvar. Okej, fuck. Oj. Alltså det där kom inte ut som ett jämnt moln. Oj, jag snor den så. Gud, okej.
Och det där var inte ett jämnt mål. Nu får det bara ta slut. Skitsamma. Okej. Okay. Unpopular opinion. Det är fult med snabba brillor. För eller emot? Jag är nog för. Jag tycker att det är ganska cool stil. Men det finns gränser. Jag tycker att vissa är snyggare än andra. Kan man säga så? Jag tycker att de får inte vara för typ små och snabba. Vet ni hur jag menar? Men jag vet inte. Jag är nog mer för än emot. Jag tycker att vissa modeller är snyggare än andra. Alltså, så är det väl med allt. Och likadant har du frågat trenden med low waist jeans. Och ursäkta. Personligen, jag använder inte low waist jeans för att jag inte känner mig bekväm i low waist jeans. Men jag tycker det är jävligt snyggt på andra. Så att det är också så här. Jag trivs inte i det, men jag tycker det är jävligt snyggt på andra. Och så kan det ju vara med liksom allt möjligt egentligen. Ska vi nu? Gud vad ljuset. Ser ni att solen kommer liksom mot här, så jag ser helt blek ut nu. Men backar jag? Åh, nu kommer solen igen. Så. Nu går vi in med lite ögonskugga. Och liksom just nu med ögonskugga, om jag bara ska någonstans, så är jag ganska lat. Så att jag brukar bara ta en bronzer. Och nu har jag den här från Beauty Act. I färgen Coffee Break. Och det är liksom bara en vanlig bronzer. Men jag tycker att det är en fin färg att ha på ögonen. Om man inte vill ha alltså, ögonskugga. Och den här brukar jag alltså, ibland också bara köra hela ansiktet också. Den är väldigt fin. Men den här är lite varmare i tonen än vad den från Kaja är. Så därför... Jag vet inte vad jag vill säga om det. Mm. Jag är jätteslarvig nu. Varför steppar jag liksom inte upp här nu när jag ändå ska sminka mig framför kameran? Då blir jag liksom extra lat. Vad bra. Alltså det här är liksom så oavancerat. Det finns inte. Så. Favoritklädmärke. Jag handlar oftast från Zara. Jag handlar från Arket, H&M, Gina, Naked. Gud, jag har typ inget så här exakt bara det här märket. Utan, men ni vet de vanliga. Man bara samma gamla vanliga liksom. Men det blir mycket från typ Zara, Naked, Gina och H&M tror jag. Någon gång Other Stories också tycker jag har väldigt fina kläder. Men det var väl typ de liksom som jag handlar mest ifrån. Sen älskar jag ju typ så här Adore, men det är inte så att jag köper så 15 klänningar från Adore. De är ganska dyra, men de är helt otroliga. Alltså de enda klänningarna i sommar liksom. Min bruna kajalpenna är slut, så då har jag faktiskt en läpppenna från MAC som är brun. Den är i färgen Chestnut. Så då lägger jag den här uppe. För att få en liten vinge bara. Och ibland så tar jag faktiskt en snedställd borste och sen bara en mörkbrun skugga. Det kan jag också göra. Simple as that. Jag vet inte om det blev så jämnt, men skitsamma. Alltså det är så kul för att min kamera dött typ 4 gånger under videons gång. Hur som helst, jag har lagt på lite mascara på överfransarna och jag ser att jag behöver fylla i lite grann på mina bryn, så då tar jag liksom baksidan av den här pennan från Rapid, för där är en sån här liquid. Vad heter det? Inte vet jag. Och gör lite extra små strån bara. Så någonting. Jag har fått en fråga, hur var du som liten? Var du osäker, utstött eller hade du mycket vänner? Och gud, jag hade nog ganska mycket vänner när jag var liten. Jag har liksom aldrig upplevt att jag egentligen blev liksom utstött eller mobbad. Så. Men däremot, om ni vet hur barn kan vara, så absolut att man har fått höra kommentarer. Alltså eftersom att jag inte är helt svensk. Typ att man fått höra, ja men ni vet, sådana kommentarer om mitt ursprung. då. Och typ, ja men, inte vet jag. Alltså det, typ såhär, ja men din... Jävla kines, haha, ching chong, ja men ni vet, lite sånt. Och det var ju aldrig kul såklart. Men jag har ju liksom aldrig blivit, alltså barn retas, det är såklart inte okej. Okay. Och sånt där har man ju tyvärr fått höra i vuxen ålder också. Men, ja, nej, annars hade jag ju liksom mycket vänner och jag var
inte så speciellt osäker. Jag var nog mer osäker när jag började typ högstadiet och så. Av olika anledningar. Nu går jag förresten under med samma bronzer och en liten sån här borste från Kaja under ögonen. Men annars har jag liksom inte haft en så tuff uppväxt med mobbing och sånt. Och det är jag otroligt tacksam för och glad för att man inte har behövt uppleva det. Gud, och så är jag typ livrädd när man får barn någon dag. Och att ens barn ska bli, alltså, bli utstötta eller mobbade. Eller, åh gud, det typ brinner i mig när jag tänker på det. Usch, det är så jävla hemskt. Och nu kan inte jag riktigt bestämma mig om jag ska lägga en brun färg i vattenlinjen eller om jag ska köra en vit. Jag tänkte säga, vad tycker ni? Men ni kan inte ens svara på det här. Jag kör en brun. Ja. Och då tar jag den läpppennan från MAC Dora igen. Och lägger i vattenlinjen. Och sen brukar jag ibland... Jag brukar ju lägga lite liner i här inne i ögonvrån också. Ibland kör jag liksom en ljus glittrig skugga, men nu fick jag feeling så nu kör vi en sån. Gud. Det blev åt helvete, skitsamma. Så. Och sen får vi inte glömma mascara på underfransarna också och då kör jag också den från Kaja. Alltså jag hatar verkligen mina underfransar. Det känns som att de aldrig blir bra. Vad har vi kvar? Jo, nu... Okej, lite mer setting spray. Fan, det här kommer bli ett helvete igen. Okej. Alltså det där är inte ett jämnt sprut. Fräsch. Säger jag med mig själv. Men jo, läppar för fan. Det är faktiskt många på Instagram som brukar fråga vad jag har för läppkombination. Och det är alltså Beauty Act läpppenna i färgen Slightly Jade. Och sen är det ett läppstift från Anastasia i färgen Peach Amber. Jättefint. Så. Går vi in med läppstiftet. Beautiful. Men så någonting. Det är min sminkning. Nu ska jag såklart fixa håret och sådär också. Men jag känner att det gör jag off cam. Ska se om jag hade någon fråga kvar också som jag kan ta innan vi avslutar den här videon. Vad är det jobbigaste du varit med om? Oj, usch, den här frågan. Jag visste inte om jag skulle ta med den här eller inte. Just för att det här är ju en jättejobbig grej. Men det jobbigaste jag har varit med om är nog att en av mina bästa tjejkompisar gick bort i cancer tidigare i år. Och ja, det var, hon blev sjuk för typ 2 år sedan. Och vi har liksom alltid haft hoppet uppe om att det skulle gå bra och allt sånt där. Men sen i slutet av förra året så förstod vi liksom att det inte skulle bli bra igen. Jag tyckte det här var jobbigt att prata om högt. Ja, gud, jag vill inte behöva gråta. Jag har verkligen precis sminkat mig. Men det är det absolut jobbigaste jag har varit med om i hela mitt liv. Just för att det var ju en av mina allra närmsta vänner. Och ja, man kunde liksom inte göra någonting. Utan man kunde bara finnas där för henne så gott man kunde. Och ja, det går inte ens att beskriva. Alltså... Jag menar, det är ju liksom helt fel att en ung person var 1 år yngre än mig. Att ska inte få... Ja, jag vet inte vad jag ska säga, fan. Så det är det jobbigaste jag varit med om i alla fall. Och så här efter allting, efter hennes begravning och så i våras så... Man har ju verkligen fått perspektiv på livet, vad som faktiskt är viktigt.
här i livet, och det är verkligen att ta hand om dina nära och kära. Ta ingenting för givet. Gör det du tycker om, gör det som gör dig lycklig. Stressa inte, oroa dig inte över saker som du inte kan påverka, och lev i nuet. För man vet aldrig när det är den sista dag. Så, gud vad deppigt slut det blev nu på den här videon, kände jag. Okej, jag måste fan gå och samla mig lite grann. Okej, men hörni, jag känner att vi avslutar den här videon här. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se mig fixa mig lite grann, svara på lite frågor, och att ni fick se produkten jag använde också. Om ni tycker att det här var ett roligt koncept så kan ni kommentera det. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och så ses vi i nästa video.